Nej, kolla, det är inte matten, vi förlorar var vi än kör, det är nej. Ja, men... det är bara ett nej. Nej! En är mytlöst, det är ingenting. Det är nog många myt... Ja, men nu kör vi på Reddit, vad är grejen? Ja, nu kör vi på Reddit. Nu ska jag börja carrya. Kolla, jag pushar han till. Det kan vara en dörr också. William! Det där ska jag köpa att du gjorde. Fast alla har, vad heter det? Attack on Titan eller? Alla har liv här förutom... Nu kastar jag en L, William. Okay. Nej, då kommer B! B, kommer de nog. Ja, det är en bomb på. Nej, han släppade så mycket B. Det är en B och så är det en mid och två A, tror jag. Ja, då är jag från B då. Ja, ja. Men du har en B fortfarande. Ja, men William har... Det är full kill, guys. Snyggt. Det är inte Steps B, vilket är skönt. En är Tiger 50 där, William. Skit med, det är inte B. Nej, B. De ropar ju. Ja, de ropar. Jaha! Oj, vänta. Jag skulle inte sagt något. Om man går en site, då måste man bara vara den sajten, sen kan man inte byta site. Det är en regel som man får bli. Det är tur att jag är här. Vänta, ska han skjuta i huvudet där, tänkte jag. Om du står stilla dig, det snabbt. Jaha, vad fan som. Dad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 
tror jag. Nej, men nu vinner vi ju. Så, comeback. Vi jobbar som ett team här, 17-1-6 Jakob. Jag har Sydved, AUG. Också lite det. Fast de har 12-6. Inte riktigt lika hår. Men nästan. Kan vi inte kalla AUG för polackpanga? Jo, nu heter den polackpanga. AUG polack. PP på lackpangen. Japp. Det är perfekt. RPPP. Japp, det är bro. Så, det var någon som såg det när jag fick han, va? Throwing smoke. Throwing grenade. Det var de äger, va? Jag tänker inte ens så mycket smoke. Vad kul att jag kan sikta. Nej, där är man. Jag delar 7 damage på en. En är låg, William. Jag delar 7 damage på en, så han är lite låg. Kolla, se. Vad är grejen? Vi ligger inte under med mig, men... Det är bra att han plantade av. Jag plantade av. Nej. Vill du ha det? Nej. Det hade varit sjukt. Tror du såg den där, va? Dang, son. Ska vi va? Hur gör vi detta? Det där ska jag köpa, han gjorde hon väl? Ja, det där var inte... Det var bara gjort bara 12 terrorister. Mot... Vad räknade du att lära dig? Ja, det var ju 12. Vad räknade du att lära dig? Köper vi? Nej. Nej, okej. Okay. Stepsamen? Ja, det är stepsamen. Hur länge ska jag sitta? Jag bara retar lite så, nu fattar jag inte min allvar. Oh! Ja, men jag tyckte det lät som en smoke. Ja. Jappe med skillsen! Du har inte kit! Jag ska bara inte hinna. Jag tänkte att jag ska bara surfa lite.
Ja, det var meningen. Jag kan inte bara hoppa upp. Det var för dåligt. Fast nej. Ja. Säg själv. Ja. Kan man göra det? Ja, Peter med näsan med vänstern. Kan man röra på sig då? Nu har vi det på film! Okej. Okej, men nu när vi har spelat så bra så vinner vi detta. Nu när vi spelar så bra så... Nej, det är bara alla door ändå. Det har aldrig funkat. Men kommer ni då min strat, grabbar? Varsågoda. Ska vi rush B? Det är bra. Skit i squeaky strutten. Ja, men det är pistol round och det är rush B. Det är obligatoriskt. Ja, det är faktiskt. Ger det en free win? Nej, det är en free win. Okej, han siktar på den. Den laggar ingen. Strutten är Jakob. Nej. Ja, den är inte jättebra. Jag ska säga att det är ingen pusha nu. Nej. Jag kan fundera om man lyssnar då. Ti. Heaven! Aj, nu. Alltså, det där är... Tagga 66, Heaven. Ja, det var min. Ja. Nu chillar vi. Tagga 66. Ja, det där gör han verkligen. Jag vill sprang han! Vad är det? Att du sa det krävs en socker i spån. Blät, gimme Aka. Wait, jag har råd. Det är första man hör när man kom in. Hej, Mick. Tjena, Boomer. Vänta, Victor har varit mycket disk idag och han har sin vanliga mick igång när han kommer in. Han var inne en gång, då tar vi bra mick. Några. Okej, vem har flasha? Bra flash. Skön sista runda. Vadå, vad menar du med sista? Vad menar du med sista runda? Nej, det. De pushar Amy, please. Ja, det är den sista runda. Men... Jo, där var det. Bakom dig för J. Men där man kollar! Hörde du inte honom? Jo, men jag hann inte... Jag var tvungen... Jag funderade typ bara... Sköt han framifrån eller bakifrån? Nej, var han? Och sen precis innan jag blev skjuten, det var nog bakifrån. Aj då, asså. Jag sticker nu, hörni. Hejdå. Hej. Bombbomba. I do not associate with...